Hjärtligt välkomna till våran konsert här med våran saxofonkvartett. Vi saknar förstås en fysisk publik, men det är väldigt roligt att få spela även på det här viset för er. Vi kommer börja konserten med ett stycke av Matthew Peterson som heter Dance Party Playlist. Matthew kommer i början från USA. Han är född på slätterna i North Dakota och bodde där ganska länge. Kom till Sverige 2008 och flyttade till Smedjebacken, där han verkar leva ett väldigt idylliskt liv, tycker jag. Det här stycket är ett beställningsverk till Stockholms saxofonkvartett för att fira deras 50-årsjubileum. De valde att kontakta Matthew, som är en kompositör som är extremt talangfull och lovande, som vinner priser väldigt, väldigt ofta för sina verk. Stycket börjar med en ouvertyr i en väldigt gammal stil. Man kan tänka sig 1700-talet. Därefter så övergår det i en allemande, som är en renässansdans även det. Där kan man höra spår av diskomusik från 70-talet. Man kan höra James Brown om man lyssnar noga. Man kan höra små snuttar av Earth, Wind and Fire. Så vill man dansa hemma så går det jättebra. Själv är det ganska svårt att sitta still när man spelar den här musiken. Därefter så går den över i en courant, som också är en dansstil. Och i just det här satsen så har han valt att plocka in någon slags postminimalism som han kombinerar med alternativ rockmusik. Och vi tycker att resultatet är extremt häftigt att spela. Varmt välkomna till denna konsert. Thank you.
Thank you.
Visst är det häftig och vacker musik. Vi ska fortsätta med de tre sista satserna. Och här får ni höra en saraband, en gig och en boré. Musiken är fortfarande vild och vacker. Och här får ni chansen att höra saxofonens många nutida speltekniker. Såsom multifonics och slaptone. Varsågoda! Thank you.
Då flyttar vi oss 25 år tillbaka i tiden till 1996 och musik av den amerikanska tonsättaren Jennifer Higdon. Hon hade fått en beställning från ett par olika saxofonkvartetter i USA på ett stycke musik för saxofonkvartett. Hon valde att göra en svit med sex olika satser. Och de här satserna var tänkta att man skulle kunna pussla ihop dem i vilken ordning som helst och vilka satser som helst. Inspirationen till den här musiken tog hon från helt skilda platser. Någon sats är inspirerad av konstnären Jackson Pollocks konstnärskap. En annan från den amerikanska prärien. Men det vi kommer att spela just nu är inspirerat av stompmusiken. Eller stomptraditionen. Och den här satsen kallas kort och gott Stomp and Dance. Thank you.
Ja, då har vi kommit fram till det sista stycket för den här konserten. Och det ska bli musik av Mats Larsson Gothe. Mats, han föddes 1965 och han har skrivit mängder med musik. Allt från kammarmusik till stora symfonier, solokonserter och fullstora operor. Han fick sitt stora genombrott 2008 med operan Poet and Prophetess som sattes upp i Norrlandsoperan. Det vi tänker spela nu är ett stycke som han skrev redan 1989 och som heter Gapak. Inspirationen till det här stycket har han fått från en ukrainsk folkdans som heter Hapak och som kommer ifrån sydöstra Ukraina. Hapak är en ringdans och som ursprungligen dansades enbart av män. En av deltagarna bryter sig ut från ringen, går in i centrum och gör sitt solo för att visa vilken kraft och spänst han har i ben och armar. Med det här stycket så får vi tacka så mycket för idag. Hoppas vi ses igen.